Men det var länge sedan Gunnar var i stugan. Ja, Gunnar var i Gunnar. Har han slutat då, heter det? Ja, han har slutat va? Han har nog lagt av. Ja. Ja. Vad är nu detta? U L V A Ulva. U N G V E Ungva. Nej, nu ska vi tänka inte tänka negativt. Vi ska tänka på Karlskrona runt. Nej, men ni får det väl ta och ge dig. Det har vi lagt ner 35 gånger nu. Ja, men vi fördubblade ju antalet lag i år. Va? Har det kommit ett nytt lag? Salsjögänget ska jag göra comeback. Vi springer och blandar och sliter och så buffar vi på varandra. Buff! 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 Nej, men Gunda! Gunda! Du utrotar ju hela gymnastiksektionen med dina armar. Oh,